Här, varje dag på gården utstår en liten hatattack. Det är kajor som jag har skyddsjagat. Vilket såklart kajor inte gillar att man gör. Och därför flockar de runt mig. Lägga in ett klipp här där jag precis hade gjort lite åverkan på stammen. Då ballar det ur. Ja, men det var inte det vi skulle prata om. För idag är en helt vanlig måndag. Och vi ska upp med ärtnät. Amanda håller på att plantera. Vi ska förbereda planteringar den här veckan. I kväll kommer ett fotbollslag och rensa ogräs. Ja, det rullar på. Men nu ska vi börja med att sätta upp ärtnät. Nice. Jag har tänkt på det här men aldrig kommit till skott. Men när man väl testade så passade ju faktiskt den här gamla pimpelborren. I skruvdragaren. Ja, här är ärtorna som vi planterade i gångarna. Jag tror på den idén fortfarande. Ja, och så har vi sått lite subklöver. Den är ju långsam alltså, så att vi får se. Det är olika. Här är två rader, tre rader, fem rader. Så där har jag inte rensat någonting. Här har jag hackat en gång. Men jag tänkte att vi ska börja klippa det med gräsklippare eller någonting. Sen, på bäddarna. Fan vad jag surrar. Skitsamma, nu ska vi borra. Okej, så vi är batteritorsk. Det var skönt, det är typ 10 hål kvar i alla fall. Det brukar hända när man har ett kvar. Ja. En hel radda. 2-3 meter emellan. Det är lite på det längsta hålet emellan. Spannet blir att det här nätet kommer sagga, men vi får köra så här i år. Säcka, ja. I alla fall, började med den raden, stegade ut. Gjorde hål på yttersta raden så att de hamnade parallellt med varandra. Och sen gör jag hålen på bäddarna emellan sen. Så ska det förhoppningsvis bli det ganska rakt och snyggt. Jag tror jag ska vänta upp batteri. Nu är klockan här, kanske kaffe. Se. Det känns som att man är i en vingård igen. Det är härligt. Det brakar som att det kommer en älg. I skogen. Ja. Ja. Rakt och snyggt. Jag har satt den lite för högt här nere. Jag tror jag ska sätta om. Till det precis att ärtorna når upp. Och något år har vi haft att de bara börjar rulla istället. Och inte börjar klättra. Och ju snabbare de börjar klättra ju bättre känns det som. Så att jag ska häfta om de här spannen. Ja. Så är det lunch.
skickade jag häftapparaten. Då är det lunch direkt, för jag gör det sen. Kanske aldrig. På grund av bristande planering i filmningen så är min egen lilla hallå här. Pårava lite olika delar. Vad som har hänt. Nu blir det hackning av mangold. Nu är det hackning med biodisk i rödbetor. I slow motion. Nu är ett fotbollslag här och rensar. Tack för att du tittade, subskriba, det vore kul, titta länge, det är bra för den. Så ska jag någon dag själv berätta för folk att jag filmar och lägger upp på YouTube. Men det blir snart, se det som en pionjär, tack, hej bröderna Holmbergs, det är där viewsen kommer ifrån, det tackar jag för. Vi hörs.